Oj, botten eko. Bra botten eko. Ta den då, din fule jävel. Riktigt bra eko här. Bra. Snyggt. Den ser tung ut. Ska vi hova den eller? Oj, den var stark du. Ska jag göra ordning på hoven kanske? Ja, det är lika bäst. Åh oh, jävlar! Jocke, vad fan har du i kroket? Ja, jag riggar hålen. Där har du en bra gädda, Jocke. Fan vad gött. Åh, vad ska man säga? Äntligen alltså, vi har varit på det här stället återkommande gånger när vi varit på passen. Vi har alltid fina ekon. Men de är ruskigt försiktiga här alltså. Det är jätteofta de bara går upp och så står de och verkligen granskar betet. Ibland buffar de till det lite. Men nu har vi gjort några drifter där och haft bra ekon. Och jag slängde på en finess för det är lite lugnare i vattnet. Pillade, han var upp och tittade, gick ner. Och så höll vi på så och bråkade ett tag. Och till slut så bestämde han sig. Och då var det ingen tvek. Wow. Jag behöver inte väga den. Är du säker? Ja. Uppskattar 9 i alla fall. Ja. Jag ska se. 110. Ja, 109-110. Fasen vad grymt. Ska vi säga hej då till damen? Ja. Fy fan vad jag älskar dig. Jättegrattis. Ser en jättefin fisk. Snyggt. Åh. Så jävla gött. Ja, så jävla gött. Här har vi boven. Mm. Jävligt nice.